Mitt namn är Martin Holst. Ni har tagit min son Jonas och min fru Anna ifrån mig. Jag har varnat på spåren att han misstänker en insider. Martin, hitta insider. Vad är det? Jag behöver din hjälp, en grej. Sina har laddat ner fil efter fil och senast idag. Bränt en CD, vad vet jag inte. Du, trodde jag att du skulle komma andra? Att inte hinner pappa. Jag blir sen ikväll dessvärre. Ja, jag måste följa med polisen. Jag älskar dig. Pappa. Hello, daddy. Jag sa ju till dig att jag vill komma tillbaka, gjorde jag inte? Where is it? Vad? Did you pick up your arm? Släck dig själv! Det är lögn, hej! Du lever. Ja, fickan. Jag senare. Okej. Se på mig. Se på mig. Husk, hvis du fortæller noget til nogen, så ved du, hvad der sker. Nej. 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 Tak. Kommer du nu? Ringde ingen dig? Får jag grejerna? Ringde ingen dig? Jo. Va? Jag vill veta exakt vem min samtalet. Min kollega gjorde precis vad som är brukligt i såna här fall. Asså. Exakt. Asså. Du ställde till med ett jävla liv. Det blir rättsliga följder av det här. Det kan du skriva. Det är tur för dig att hon inte gör någon anmärkning. Vet du hur länge jag lägger på den här? Vad är klockan? Hon är 6:50. Vet du hur länge jag lägger hela jävla natten på den här jävla madrassen? Men du, lugna. Gummimadrass. Du tog dig in och stal ett boardingkort. Du gick igenom hennes privata tillhörigheter. Med vilken rätt? Ja, med vilken rätt? Hon var på väg till USA. Störning av ordning. Våld mot tjänsteman. Ska jag fortsätta? Våld mot tjänsteman? Vad är detta? Behandla mig som... Snälla, du rusar genom terminalen som en galning och antastar Sina Sahadi. Det ska man inte bli äktat för sig. Var är hon nu? Är hon här eller? Har ni hört henne? Ja, självklart. Ja, vad säger hon då? Hon har ju inte gjort någonting. Jag vill gå härifrån nu. Ja, varsågod. Alex behövde forskningsrapporterna från fas 2 för en sammanställning åt läkarna i Uppsala och Uppsalgränska. G.
Och han hade inte tid som vad mig att göra. Och det hade du rätt att göra, eller? Nej, men han loggade in, han har koden. Jag gjorde bara grovgörat. Jag tog fram det han ville ha. Han sa att han inte hade tid. Sa du att du skulle resa bort? Ja. Ja, gjorde jag. Min syster Mira, det sa jag inte, men hon... Ja, hon träffade en kille från USA. Så hon flyttade dit och han friade. Då. Hon gifte sig om 2 timmar. Och jag skulle vara på bröllopet. Men det här visste inte Martin någonting om, eller? Jo, han visste att jag skulle vara borta över helgen. Sedeln innehöll familjekort, Martin. Bilder på systern. Hon skulle visas på bröllopsfesten. Bröllopsfesten? Men hon sökte arbetstillstånd. Vadå bröllop? Hon har sökt visum. Ja, hon hade eventuellt tänkt att söka jobb i USA. När hon ändå var där, men hon ville inte berätta det för sin nuvarande arbetsgivare. Det vill säga du, Martin. Inte så konstigt kanske. Du måste... Alltså, försök att ta det här som en varning. Du måste varva ner. Du kan inte bara hålla på så här. Vadå så här? Du kan inte bara gå runt och få för dig saker. Menar du att jag inbillar mig? Ja, i det här fallet tror jag faktiskt det. Någon på mitt företag har kopierat material och läcker det. Vi har en läcka på vårt företag och jag vet att den personen är högst inblandad i kidnappningen. Jag vet det. Du äventyrar både utredningen och din familjs säkerhet genom att hålla Vad på Vad menar du med det? Min familjs säkerhet? Va? Ja, jag menar precis. Jag vet precis vad jag gör. Det är väl det som är det viktigaste, eller hur? Vadå? Ja, att fortsätta tro på dig själv. Så jag vill inte ha de uttalandena från Så från och med nu så vill inte jag ha mer inblandning från din sida. Har du förstått det? Vad gör vi när de hör av sig? Då hör vi av oss till dig. Sina. Sina. Jag vill inte prata med dig, Martin. Ja, jag hoppas du får din familj tillbaka. Tillbaka. Nej. Han sover. Ska vi... Ja. Hur kom det sig att du och han... Jag vet inte. Opposites attract. Alltså, jag förstår inte. Men du verkar vara så normal. Hur har du hamnat i det här? Han räddade livet på mig. Gjorde John? Jag låg i en bungalow i Penang, Malaysia. Så jag var jävla sjuk i malaria och jag fick inget visum, hade inga pengar. Så jag satt fast. Jag kunde inte åka tillbaka till mina kompisar i Thailand och så... Out of the blue dök John upp. När var det här? Det var 10 år sedan. Han fick mig inlagd på sjukhus. Jag betalade alla räkningar, hälsade på mig varje dag. Sen när jag var frisk så sa han, jag har ett jobb till dig. Intresserad. Ja, sen dess har vi hängt ihop.
från och till. Så hur skulle jag... Du är inte den typen. Och då är vi alltid så snäll, eller? Mm. Jag är alldeles för snäll. Det är väl inget fel att vara snäll? Man måste kunna säga ifrån. Och låta andra bestämma hela tiden. Men jag är alltid så jävla velig. Jag måste fatta det att det var inte min idé. Fast andra sidan, om vi inte hade gjort det, då hade vi aldrig mötts. Det är okej, Jonas. Vi pratar bara. Ja, Martin Holst. Martin. Janne Lehmann. Hej. Några förändringar i situationen? Nej. Nej. Okej, okay, jag ska hålla mig kort. Jag kontaktade de i Washington och körde Bosens name ja. I deras register. Ja, jag lyssnar. Det här dansken, John Bosen. Efterlist för inblandning i tre mord ombord ett fartyg som hittades drivande utanför Kaliforniens kust. De har inte kontaktat mig igen, vet du. Ja, det kommer de att göra. De vill fortfarande ha något från dig. Men ett annat namn dök upp. Vad då för namn? Har du hört talas om Ron Stark? Nej. Vad vill du att jag ska göra nu? Ron Stark, som jag nämnt för dig, han är inte intressant. Av annat skäl än att han har någon sorts samröre med John Paulsen som är en av kidnapparna. Och... Ja, jag har väl tänkt att du kanske skulle kunna utnyttja dina kontakter på något sätt. Och... Alltså, jag känner ingen med DJ. Inte vill säga på henne faktiskt. Du är journalist. Du kan väl utnyttja, du har väl ett kontaktnät som du kan utnyttja. Du kan väl försöka, de två människorna, du kan väl försöka ta reda på någonting om dem. Jag vet inte, du har väl, känner någon kollega i USA kanske som kan söka reda på. Jag vet att det låter desperat. De hör inte av sig, vet du. Polisen har inga spår. Jag måste ju försöka med varenda jävla. Jag känner en del journalister i USA i och för sig. Ja. Jag skulle kunna höra med dem. Ja, kan du göra det? Absolut. Ja, bra, tack. Hallå? Hej. Är det? Ja. Säkert. Se att det är något. Vi rullar vart tiden. Gustav.
Ja, och så Erin då. En beach bunny typ som jag träffade på Erto. Jag hoppade några månader och sen... Sen skulle hon tillbaka till staten när vi skrev några vykort, men ja, du vet. En rätt wasted brud. Vad händer när ni har fått det ni vill ha? Och med oss. Med dig och mig? Ja. Kommer vi att ses. Tja, hur gick det? Vill du ha en macka eller något? Ett smörbröd? Verkligen nödvändigt. Mm. Vi kan låsa in ungen. Hon kan göra nytta. Städa, tvätta. Laga något gott. Okej. Okay. Kom igen. Ja, kom igen. Jo, Ron hörde av sig. Vad säger han? Vi pratade lite. Och... Ron? Det var det jag ville snacka med egentligen. Pride Star to MS Mary. Andreasson. Ja, hej. Ja, vad bra att jag fick tag på dig. Det har kommit ett nytt krav från kidnapparna. Vad är det då? De vill ha 600 kilo rent och utvunnet palmit. Ja, vad är problemet? Ja, våra kemister håller på med en analys. Varför det? Vi har ju det de vill ha. Det är bara att leverera. Nej, det kan vi inte göra. Inte om det rör sig om en prekursor till narkotikaframställning. Men vad är det du säger för någonting? Narkotikaframställning? Lyssna på mig. Det går inte att framställa narkotika och palmit. Men hur vet du det? Ja, men jag vet det. Paulsen är en ökänd narkotikasmugglare. Varför skulle han annars vilja ha det, tror du? Ja, men det vet jag inte. Jag vet bara att det går inte att framställa narkotika av det. Okej, men vi får vänta på den kemiska analysen. Men lyssna på vad jag säger till dig. Våra forskare på Holst Medicals vet mer om det här mineralet än några andra. Det är ett mineral, vet du vad det innebär? Men vad skulle han annars ha det till? Jag vet inte. Alltså, det är obegripligt. Jag förstår ingenting. De kan inte använda det till narkotikaframställning. Okej, ja, vi sa aldrig nej. Vi måste använda oss av det här. Förhandlar ni mängden, vi diskuterar utväxlingen. Allting som ger oss tid. Under tiden så fortsätter vi leta. Men jag kommer inte att tillåta att du lämnar ut någon palmit. Och eftersom jag ser att vi inte är överens så har jag ordnat polisbevakning av ett lager. Allt palmit som lämnas ut, det kliras här igenom först. Okej? Okay? ...600 kilo palomit, vad fan ska de med det till? Ja, man undrar ju. Men varför inte bara ge dem det då? Men det går ju inte, polisen har satt bevakning på lagret. Kan de väl inte göra? Ja, det kan de göra om de anser att palomit kan användas till något annat än en läkemedelsframställning. Som vad då? Narkotika. Ja, jag vet, det är helt absurt. Alltså, jag förstår ingenting. Alltså, de ska ju hjälpa oss, va? Vi behöver ju hjälp och jag känner att alla bara motarbetar oss. Du och jag vet att palomit inte är farligt. Om sen polisen behandlar det som narkotika så... Det är ju skrattligt. Mamma Fleischer skulle tjäna på att vi la ner produktionen. Jo, visst.
Och poliser är inskränkta idioter och journalister är sensationslyssna nollor. Världen är full av folk som inte fattar någonting. Men nu handlar det om Jonas och Anna. Att vi måste få hem dem. Inte Baumann och Fleischer. Förstår du det? Baumann och Fleischer får vi ta itu med sen. När Anna och Jonas är hemma igen. Vi kommer inte ens åt vårt eget lager. Lennart har ju bytt ut accesskoden. Alltså. Han ligger ju på sjukhus. Är han fortfarande komma? Ja. Vad var det, Mexico? Nej. Fan, det var bara i Puerto Escondido. Fan, det var fan, den bästa platsen på jorden, jag lovar. Det är bara så här, en enda lång strand, små restauranger. Så de coolaste, jag snackar de coolaste vågorna i hela Pacific. Fan. Så jag kan tänka mig att bo. Ha ett litet så här guesthouse, surfa på dagarna. Leva the quiet life, du vet. Lärde mig faktiskt att surfa en gång. Ärligt, vad då? Åkte med min ex-man i Hawaii, Waikiki Beach. Ja, Waikiki, det är okej. Okay. Det är alldeles för crowded. Däremot Puerto. Pipen där, fy fan, den ryker. Alan, den skriver på Apple till den här vröl med igen. Igen? Ja, gå på fix den. Pannkakor. Mm. Han är en väldigt följsam fyr. Va? Alan. Så du ska inte leja med honom. Vad? Det gör jag inte. Du ska inte leja med hans följelser, för det lovar dig. Det kommer nog till att fortryde. Det er godt, du kan lave lidt svensk husmandskost til ham. Det er bra. Og du ligner din datter. Hvad så det? Jeg sagde, du ligner din datter. Jeg har lige mødt hende. Hvad? Hun var det. Ja. Nå er det lækreste, jeg nogensinde har fået. Hun gav mig den her. Har du fixat det? Fucker med din hoved. Tror du virkelig, hun interesserer sig for dig? En surfer. En narkotikasmugler. Det er jo patetisk, at du er så dum, så du overhovedet tror på det. Allan. For satan, man, jeg har det helvede til. Allan. Jonas, jag vill att Allan ska vara vår vän. Jo,
Jag behöver hans hjälp. Och vill man ha någons hjälp så försöker man vara snäll. Ibland måste man göra saker som man inte vill. Förstår du det? Det enda jag vill är att du och jag ska komma härifrån. Ja, det är Martin Holst. Hej, det är Malin Leander här. Du, kan vi ses? Hej. Nej, inte just nu. Inte just nu. Jag har hittat en hel del grejer om den där Ron Stark. Det är rätt intressant faktiskt. Vad är det för grejer? Vi borde ses. Hej. Ja, får jag höra? Har du hört talas om The Brotherhood of Eternal Love? Nej. Timothy Leary. Ja, någon jävla flummare i USA på 60-talet. Ja, precis. Knarkguru, andlig ledare, hört på med LSD-grejer. Om The Brotherhood föddes ur Learys idéer, eller snarare... Alltså han predikade, som var ett gäng MC-knuttar som blev frälsta av honom och av LSD. Så ju mer de tog, desto större andlig frihet fick de och desto närmare Gud kom de och sådär. Ja. Vadå, vad har det här med, vill du ha gjort? Nej, det är bra, tack. Vad har det här med någonting att göra överhuvudtaget? Ja, nej, men sen så, alltså det som började med idéer om idealism och sökande efter andra värden och sådär, du vet. Det övergick snabbt och så blev det rena storkommersen. Så man började tillverka och smuggla och plötsligt började man tjäna väldigt mycket pengar. Precis. Alltså enormt mycket pengar. Ja, vadå på LSD? Ja, precis. Och Ron Stark... Han var deras knarkhandlare. Det var han som hade labben, det var han som smugglade, det var han som tjänade mest på alltsammans. Ja. Och sen kollade jag upp med LA Times och San Francisco Herald bland annat. Och så bad jag deras arkiv ta fram det de hade på Stark. Och det var en hel del kan man säga. Bilder också. Det var speciellt en bild jag tänkte på. Kolla den här. Ronald Stark with his good friend Oscar Holst. Oskar Holst, var inte det din pappa? Jo. Vad fan är det? Det finns en massa olika historier om vem Ron Stark är. Någon säger att han är för detta CIA-agent, någon att han är biokemist och en annan att han är arvtagare till någon rik amerikan men född i Österrike. Jag tycker det verkar som att han verkar vara en riktig mytoman. Fast man vet att han har rört sig i en massa länder som sagt. Och sen, ja, ett av dem är Sverige då. Och i Sverige så hade han det här. The Sun and Moon Foundation. Artikelförfattaren kopplar ihop Stark med The Sun and Moon Foundation som har säte i några av de länder som Stark har rört sig. Dessutom så ägde stiftelsen en gård utanför Nynäshamn. Lägg av! Du tror fan att jag är dum. Du tror inte jag fattar någonting. Vad skulle någon som du bry dig om mig? För det är jag... Hej! Jag är fucking nana för det. Ingenting. Du bara går runt och låtsas. Det är något jävla...
Det är ett jävla spel du håller på med. Vad tror du att John skulle säga om han fick veta att du försöker fly? Nej, men säg inget. Du bryr dig inte! Inte ett skit! Jo! Kan du få vad jag känner? Kan du få det, va? Säg ingenting till John. Vi hämtar Jonas. Vi sticker dit. Vi åker dit. Kom. Ja, de kan vara där. Eller säger de inte det, men vi åker dit. Fast borde du inte kontakta polisen först? Nej, okej, jag fattar. Så jag behöver din hjälp. Kom. Tintin kvar hemma. Du behöver en artikel. Kom. Kom nu, vi åker dit. Här ska vi se vad jag hittar. Det är så jävla bra. Vill du ha lite vin? Fantastiska kvinnor jag någonsin har träffat. Dansken känner jag igen. Det är en stor, blond. Locka ut honom från huset. Ja, jag får se vad jag kan göra, men... Ja. Jag vet att du fixar. Fan kunde jag tro att jag kunde lita på dig. Fan, jag bara skojar. Fattar du inte det? Du. Gå från mig nu. Du och jag. Ingenting ska komma mellan oss. Lena Malm, jag kommer från advokatbyrån Sjöberg Krona. Det är så att jag söker en Ron Stark. Är det du? Nej. Okej, vem är du då? Bor du här? Vad är du? Jo, det är så här att jag representerar advokatbyrån som sköter stiftelsen Sun and Moon som... Sen är någon här i Sverige som äger gården. Och så har vi haft en hel del problem med att sköta stiftelsen eftersom kontaktpersonen Ron Stark inte går att nå.
Och stiftelsen saknar medel i sin kassa. Så, ja, vi blev väldigt glada när grannarna hörde av sig och sa att gården verkar vara bebodd igen. Bor du här? Nej, jag är på besök. Okej. Finns det någon annan som jag kan träffa? Någon som är... Nej, det här kunde vara. Jo, jag tänkte om du bara kunde hjälpa mig och svara på några frågor här. Vad är det för någon spörsmål? Det handlar främst om hur gården används, huruvida den används för jordbruk eller inte. Det vet jag inte om. Men jag tänkte om... Då kanske du kan visa mig ladan så kan jag göra en korrekt bedömning. Så kan jag avgöra det. Va? Nej. Det är så här att om inte gården blir klassad som lantbruksfastighet, då måste den säljas. Och då måste vi tyvärr be er att utrymma gården. Och, ja, och vill inte det så får vi tillkalla polis. Men det ska väl inte behövas. Det är helt onödigt. Jag menar, du hjälper mig bara med det här så att jag... Okej. Ingen vill väl egentligen att gården ska säljas? Nej. Ska vi kika på ladan? Vad snällt. Han skulle bli jävligt arg om han hörde oss här, tror du inte? Snälla, snälla, snälla. En kyss kan man väl få? Får man inte ens det? Det här. Mm. Är du säker på att ni använder allt? Ja, ja. Alltså, bara inte lige nu. Men inga djur? Nej. Inget storjordbruk det här, va? Det spelar väl heller ingen roll, gör det? Men det gör nog det faktiskt. Ja. För det funkar så här, va, att man måste bedriva aktivt jordbruk på minst 20 hektar för att en fastighet ska bli klassad som jordbruksfastighet. Mm. Och nej, jag måste nog säga att jag är ytterst tveksam till om någon har uppfyllt de villkoren här på de senaste 20-25 åren. Alltså.
Är det okej? Okay? Var tyst. Måste vara tyst. Är det okej? Okay? Har de gjort illa? Har de gjort illa? Hej, älskling. Hey. Ursäkta, vad var ditt namn, sa du? Va? Ditt namn, jag måste ha det. Alltså. David... David Lund. Okej, okay, tack. David Malm, medborgare i Danmark. David Lund, ja. Yeah. Så jag är snart klar här. Jag vill bara formulera det så det inte blir några konstigheter. Okej. Okay. Så där. Har du bara skriva under då? Så en liten kråka bara där och så är det klart. Var är mamma? Lyssna på mig, du måste svara. Var är mamma? Kom. Du måste vara tyst. Ja, vi är färdiga. Jag har skrivit under. Ja, men det är bara viktigt att vi kommer överens. Att vi är överens om hur vi ska göra. Men då gör vi så att vi skickar ett inbetalningskort. Okej? Okay? Ska vi skicka... Ja, Sven! Men du... Jeg respekterer andre folks privatliv længere.